Ja, ska vi inte ta och applådera Stina Wolter efter de två första omgångarna i Let's Dance som har varit så bra? Vi är så glada. Nu applåderar du också, Sven. Det gjorde du inte från början, va? Jag varnade Stina för att vara med därför att jag ville inte att de skulle göra henne illa. Jag tycker att det är ett tufft program det där. Och jag gillar egentligen inte att tävla om det som jag anser vara konst. Va? Och dans är en konst. Mm. Det är en bra princip. Ja, jag för mig själv. Så jag sa det till en. Vet vad du gör? Du kanske blir sårad och förnedrad. Fast jag tävlar inte, så att det är ingen fara. Nej, men jag dansar. Vad du gör, du klarar dig själv. Men så dras man ju in i någonting som man inte alltid vet i förväg hur du ska använda. Men det där är intressant tycker jag, Stina, att du tävlar inte. Därför att det är ett tv-program och många kommer dit och dansar. Men din dans började ju långt tidigare. Ja, absolut. I Stina dansar för livet på din Instagram. Du har 100 000 följare. Ja. Och det började ännu tidigare när hon dansade ballett i 5-årsåldern och hade en liten tutu. Ja. Och hon fick gå på ballettskola. Ja, ja. Men vad handlar det här om för dig? Ja. Det handlar ganska mycket om representation faktiskt. Alltså när jag fick frågan så var det först det kom ja och nej båda samtidigt. Det är bara en bluff att man har tydliga känslor jämt. Det har man ju liksom inte. Utan det var liksom rädsla, men också... Men visst, fasiken ska jag göra det. Den här kroppen... Det blev liksom nästan något kongenialt efter mina hemmadanser i köket. Mm. Som både liksom har lett till hån och väldigt tydliga bilder av vad folk blir rädda för. Vilket är en absurditet. Det är ju verkligen absurt att visa på... Ganska läskiga grejer. Och då blev det så här, men självklart ska jag ut dit med min stora häck liksom och bara äga. Det handlade ju mer om det. Det handlar mer om att göra om den här platsen och den platsen runt omkring den här platsen till någonting som jag inte vill vara rädd på. Jag vill få vara trygg. Jag har ju tittat på dig. Nej, inte alls. Men det som kan vara lite konstigt är... Den här fria dansen som ju... Fria känslan som fri dans kan medföra. Jaha, du garvar åt din rumpchock. Och där hade Tobias sagt att jag skulle vara så snygg med benen ihop. Och jag bara... Pff, Men du, Stina, det här fria som ju dansen kan medföra, ja. Själsligt och så. I 10-dans som man har i Let's Dance, då är det plötsligt väldigt strikta regler. Det är jättestramt. Och klacken först och tån och hej och. Oerhört intressant. Ja. Alltså pappa är ju inne på någonting viktigt där. Det är ju liksom det här en konstart. Det här är en konstart och den är ju jätteintressant att utforska sig själv inom. Hur får jag plats i den här? Hur känns min kropp här? Och vad intressant att vara där ute, okej. Okay. Kan du dansa, Sven? Jag vet, vad tror hon har fått sina gener ifrån? Jag hade två syrror som var med i folkdanslag. Jag lärde mig dansa hambo och schottis och foxtrot och tango och sånt där. I mycket unga år så gick jag på skolungdomens. Det var ju inte bara för att träffa tjejer, även om det var huvudsyftet. Men jag dansade väldigt gärna på scen och så vidare. Mm. Och jag har fått vissa steg från pappa. Den här är ju pappas. Sikkerti, sikkerti. Ja, det är ett av dem. Då måste man säga sådär också. Men har du upplevt den där, som för mig som är en person som har jobbat med huvudet i väldigt länge, och när jag fick kliva in på det här dansgolvet så blev det bara kropp, och det var otroligt ovant och superläskigt och sen väldigt befriande när man vågade vara där bara. Har du känt, du har ju liksom tagit med dig den befrielsen någonstans liksom. Jag har haft sån tur att jag har ju fått en partner. Alltså jag kan inte nog säga vad det betyder vilken partner man har. Ja, Tobias, prestigelös, lekfullt och nyfiken på vad jag vill komma med inför input. Han har ju liksom principen och stegen. Och jag bara, men vad händer om vi gör så här? Måste vi gå så där? Vad händer om armarna så här? Så vi stökar runt lite grann. Och det gör att jag verkligen känner att jag själsligen är med.
Och... Så hade jag också. Ja. Det är jätteviktigt, tror jag. Det är superviktigt, för att jag kan inte... Jag dansar ju med hela mitt jag. Jag är med. Mm. Det är liksom min själ som dansar där. Du är också närvarande i dansen i lokalen, har jag sett. Det är också en nyckel, alltså. Ja, jag har inget annat sätt att vara människa på. Är du stolt sen? Otroligt. Jag är stolt sen, nästan gråter. Därför att hon är sig själv. Därför att hon inte låter sig besegras. Även om hon försöker tukta sig själv in i de här stegen. Så är det Stina. Liksom 100%. Har du och det är så jag vill vara också. Va? Jag upplever Stina som väldigt, som en extremt modig person och en stor förebild på många sätt. Har du också det där modet, eller kan du låta dig inspireras? Jag är skådespelare. Räcker det som svar? Det finns inget man behöver mer som skådespelare än mod. För det är ett yrke förenat med livsfara varje gång. De får kritik en gång i veckan. Vi får det varje dag. Och möte med publiken. Och viljan att vara sann. Det är samma grej som Stina sysslar med. Hon försöker vara sann. Alltså jag ifrågasätter liksom begreppet mod, för det liksom förenklar vad det handlar om. Tycker du det? Ja, alltså, för jag är rädd, jag är sårbar. Är man bara modig, då liksom känns det nästan som en sån... Det finns väl inget större mod än att gå upp när man är rädd? Nej. Kommer du ihåg? Ja, okay. Kassetten, men då, det är mod, ja, att vara rädd och ändå göra dagen det. Dagen före ett vernissage är jag ju vätskan och står... Det känns som att man står ensam på ett torg. Och liksom, kanske modet handlar om att gå ut ändå på torget. Ja, det är precis det. Då är jag väl modig då. Vad är det för dans ikväll? Det är vals. Det är vals. Och, då, och denna dans ska vi också lägga in en bit av oss själva. Och vals är ju... Det kändes när jag skulle ta den i min kropp. Där kände jag, men vad fan? Vad gör jag här? Vad gör jag här? Men ni ska få se var jag kommer. Vad du gör här. Till och med kommer det handla om min kroppsaktivism och längtan efter att erövra och bekräfta och låta sig speglas och lyftas. Där. Ja, jag ska vara där ikväll. Och jag njuter av det för att modern vals från min älsklingsdans på skolungdomens på Rotundan på Göteborg. Mm. På skolungdomens. Fick några brudar på det? På tisdag. Ja, man... Vi ska kunna snacka länge om, liksom. Nej, vi avstår från det. Ja. Har du så roligt. Kul ikväll då? Och håll dig kvar till nästa vecka. Ja. Vi får se. Ja. Det är alltså, jag tänker fortsätta. För då kommer vi dit och kollar. När nej, vad roligt. Ja, men då måste jag ju få vara kvar. För er skull. Ja. för sakens skull också, för tycker saken. Jag. För, ja. Och för mina älskade följare och de som röstar. Ja. Fint. Ha så trevligt ikväll då. Och nu ska du gå och börja repa och sådär. Ja, nu är vi på plats hela dagen liksom. Så får farsan dyka upp på kvällskvisten. Ska vi påminna oss om vad som hände efter 10?